Ibland kan jag känna att det vore så otroligt skönt att ha en assistent. Någon som hade koll på alla de här veckobreven som kommer från skolan, som förde in saker i kalendern automatiskt och som förde anteckningar under möten. Emma Engström, du forskar på AI och rekommendationssystem. Som nu den artificiella intelligensen kunde hjälpa oss med det här. Vore inte det någonting helt och hållet bra? Ja, på ett sätt är det ju fenomenalt. Det är som en demokratisering av det här fenomenet med en personlig assistent som man har kanske sett i filmer när företagsledare har någon person som springer bakom anteckningsblock som inte bara löser de här problemen på jobbet och bokar möten men också skickar blommor till någon eller köper presenter till barnen. Och nu då, det här AI-assistenten liksom lovar ju att vi alla kommer få en sån här person som är på vår sida och hjälper oss bli mer effektiva och lösa allt det här i vardagen som vi tycker tar väldigt mycket tid. Så det är spännande, det är positivt. Men det som jag känner är utmaningen här, det är ju att det är inte självklart att AI alltid är på min sida. Hur menar du då? Jag tänker så här, det här AI-teknikutvecklingen drivs ju av ett fåtal internetföretag och de har sina affärsmodeller. Och det handlar inte om att de är onda utan de har ett ansvar gentemot sina aktieägare att dra nytta av den här informationen som de har. Så de har ju data om vårt beteende och de har tillgång till de bästa AI-algoritmerna. Och då handlar det ju om att använda den här informationen för att påverka oss på ett sätt som är bra för deras affärsmodell. Affärsnyttan. Så att det är inte självklart för mig att tekniken är helt neutral. Men det kanske är neutral i 9 fall av 10 och ger mig jättebra tips. Vilken lekpark jag ska gå till, det kanske AI är helt ointresserad av liksom med tanke på affärsnyttan. För inget av dem genererar någon vinst alls till leverantören. Men så kan det ju vara då vad jag ska köpa till middag. Om jag ska köpa den här produkten eller den här lite dyrare mer exklusiva nya varianten som då har ett bra samarbete med till exempel Amazon. Det är rimligt att anta då att det finns en risk att Amazon tipsar mig om att köpa den produkten istället för någon annan. Så för mig handlar det om att jag överlämnar makt till en extern part som jag inte riktigt förstår vad den vill. Jag har till exempel läst att Alexas forskningsledare, Amazons röstassistent, har explicit sagt Alexas jobb är att orkestrera vårt liv, att dirigera vårt liv. Och det handlar ju då om att Alexa ska ge oss förslag som vad vi äter eller vad vi köper eller vad vi gör, vem vi ska umgås med, vad vi ska äta till middag och var någonstans. Emma, du forskar ju på hur det här med rekommendationssystem redan idag påverkar oss. Det kanske inte alla tänker på att det vi pratar om nu finns runt omkring oss hela tiden. Kan du ge några exempel på hur vi påverkas av det här? Ja, många har ju mött rekommendationssystem i till exempel streamingtjänster när det gäller filmer eller musik eller också LinkedIn, vem man ska connecta med. Och då är det ganska lätt att förstå, men det här är tips till mig och där finns ju AI, det var liksom första vågen av AI kan man säga i de här rekommendationssystemen. Men det som många kanske inte tänker på det är att de här företagen, till exempel YouTube som tipsar om vilken film jag ska titta på, deras mål är till stor del att öka mitt engagemang i appen. Så många kanske tänker så här, nej men jag köper ju ingenting som YouTube tipsar mig om. Den reklamen som poppar upp, det påverkar inte mig. Men leverantören har ju nytta av bara att jag spenderar tid i appen. Att jag använder YouTube, det är en vinning i sig. För det är någonting som de kan använda, för det handlar om information om beteende. Och det kan finnas konflikter redan idag mellan hur jag vill konsumera sociala medier och hur leverantörerna vill att jag ska konsumera sociala medier. För det finns ju data som visar till exempel att 80% av alla svenskar använder sociala medier men 40% tycker att det är mer eller mindre värdelöst. Och det finns många som säger att de vill minska sin skärmtid och då finns det ju väldigt tydligt en konflikt mellan vad jag vill när jag sitter och tänker efter och vad företaget som levererar AI vill. Och det här tycker jag att man bör tänka på när man liksom överlämnar allt större del av sitt liv åt en AI-assistent till exempel.
Man kan ju också tänka sig en lite enklare assistent som håller koll på de här små besluten i vardagen. Till exempel ha koll på vad som finns i kylskåpet när du går och handlar och som fyller i saker automatiskt i kalendern och inte allt det där stora. Då får vi ju mer tid över till det vi egentligen vill göra. Eller? Jag håller med dig på många sätt. Jag tänker också att det finns de här besluten som jag inte alls bryr mig om, som kanske är vad jag äter och vad jag har på mig. Men så finns det de här andra besluten som är det riktiga jag, som är vem lever jag med, vad heter mina barn och vad jag jobbar med kanske. Men för mig så, när jag tänker efter på det så inser jag att det är inte riktigt så lätt att dela upp de här två domänerna. Utan ofta så är det så att de hänger ihop. Det som jag äter och det jag har på mig, det påverkar till exempel vilka förslag jag får när det gäller vem jag ska dejta. Eller det finns ju ett sätt att leva som kommer med en viss, till exempel om man är vegetarian eller bara har hemsydda kläder. Då möter man ju vissa människor i den processen. Och då handlar det ju om de stora frågorna som vem lever jag med, vad heter mina barn, var bor jag? Så att för mig är det mer komplicerat än så. Och det här vet ju också de som utformar rekommendationssystem. Det finns ju studier som visar att liksom vad man gillar för, liksom man gillar vaniljglass eller chokladglass, sånt kan korrelera med vad man har för sexuell läggning eller för politisk ståndpunkt. Så den här enkla distinktionen mellan det viktiga och det oviktiga, för mig är det är mer komplicerat än så. Fast jag själv också känner den här attraktionen, att jag vill också att AI löser vissa problem i mitt liv. Rekommendationssystem har ju alltid funnits, fast i en liten annan form. Till exempel så pratade man ju med sina föräldrar, man kanske pratade med prästen i byn och sen så kom ju tidningar, radio, tv, så har det varit experter där. Men många av de här rekommendationerna har ju varit lite mer generella. Och om vi då tänker att en AI-assistent skulle kunna veta allt om dig, som vet att du har en bokstavskombination, som vet att du är impulsiv, vet till och med vilket anknytningsmönster du har, då skulle du få mycket bättre tips. Eller hur? Ja, på ett sätt kan man ju tänka att det här AI skulle vara mycket kraftfullare än den här prästen som träffar mig en gång i veckan eller en gång i halvåret. Men jag uppfattar också att det är här som själva den fundamentala spänningen finns. För det handlar ju om då att AI ska på något vis tygla mig eller det ska kontrollera mig. Från att ha varit den här spontana personen så finns det någon sorts extern kraft som nudgar mig eller styr mig eller kanske säkerställer att jag inte hamnar i de här situationerna där jag gör lite galna saker. Jag badar fast det egentligen är april och jag kanske kommer bli förkyld, eller jag köper glass till alla fast jag har nästan inga pengar på kontot. Men just det känns ju väldigt sorgligt i en situation där AI skulle göra oss alla till någon sorts perfekta människor som bara fattar avvägda beslut, tänker igenom konsekvenserna noggrant. Och sen går man där med pengar på kontot och så är man inte sjuk i maj. Men vad är det som finns kvar då? Det är någon sorts mänsklighet som kan gå förlorad, tänker jag. Samtidigt är det ju så att vi redan idag går omkring nästan allihopa med maskiner som har GPS, kamera och som kan spela in ljud. Och sen finns det andra maskiner som många använder som håller koll på sömnen och ens puls. Så vad är egentligen skillnaden? Det här finns ju redan. Jag känner så här att det som skrämmer mig med den här AI-assistenten, det är väl den här idén om att det är en teknik eller en leverantör som har koll på alla de här olika besluten. Att det blir den här centraliseringen av makt. Och jag tror AI är en sån teknik som mår bra av att det finns många leverantörer som kan tävla med varandra. För annars blir man ju väldigt sårbar. Om jag har hela mitt liv sparat, liksom 40 års liv har sparats hos en leverantör som jag är helt beroende av för att i princip gå på möten, åka till jobbet, ta hand om barnen. Då blir jag ju väldigt beroende. Och då, om det här AI samtidigt väver in lite tips på smarta köp som gör mig sårbar som konsument och styr mina konsumentbeslut, då har ju inte jag någon kraft alls att säga jag vill inte ha dig längre, AI-assistent. Det är en sorts lock-in då. Man är inlåst i en viss teknik och då blir man ju sårbar.
Om vi tänker oss ett sånt här system som verkligen fungerar, då måste det fånga in allt vi gör. Alltså det som vi gör framför skärmen, men även fysiskt. Så om jag till exempel träffar mina kompisar på stan, så då behöver ju allting spelas in. För annars fungerar det ju inte, annars får man inte tillräckligt bra råd. Hur ser du på det här? Ja, det här uppfattar jag som en central utmaning i det här fältet. Det är just att AI är datahungrigt, AI behöver mycket information. Ju bättre tips, ju mer data om mig. Men för mig är det här liksom ett intrång i min privata sfär på det sättet, eller på många olika nivåer, men också på ett bara demokratiskt, så här, hur ska vi styra vårt samhälle? Vi har ju ett demokratiskt system. Jag är ju en viktig person eftersom jag röstar. Och jag måste fatta beslut i relation till de stora samhällsfrågorna. Och då behöver jag i den här processen, tror jag, testa olika ståndpunkter. Och jag behöver testa dem i liksom ett säkert sammanhang. Ett sammanhang där inte det jag säger kan användas mot mig. Till exempel när jag sitter i ett rum med mina kompisar, de känner mig. De vet att nu provpratar Emma, nu testar hon olika idéer. Jag kanske tycker jag är sur och jag tycker man borde inte få rösta om man är under 40. Liksom. Folk är idioter som är unga. Och då förstår ju de det. Och så sen imorgon då har jag ångrat mig. Jag tänker igenom det här. Men om jag sen, om en arbetsgivare eller jag söker ett jobb och så finns det här lagrat. Någon sorts historik. Det här är Emma, hon säger såna här galna saker. Jag tror att det skulle begränsa mig om jag visste att allting jag gjorde spelades in. Nu har vi pratat ganska mycket om en AI som ägs av ett företag som bara vill tjäna så mycket pengar som möjligt på dig. Men hur skulle det annars kunna vara? Om vi tänker oss att det finns en AI-assistent som bara är ute efter att göra dig så bra som möjligt. Hur skulle en sån assistent kunna se ut? Ja, alltså jag vill inte anklaga de här företagen som levererar AI. De har ju sina affärsmodeller och sin vision. Och jag vill inte säga att de är onda så, utan jag tänker att de behöver skapa affärsnytta med den tillgången de har, som är data om mig. Men i den här utopin då använder vi tekniken för att den är kraftfull, men det skulle vara tvetydigt att det var till min fördel. Och då skulle ju all data om mig lagras på en helt säker server. Och när jag ville köpa en tjänst av en AI-leverantör, då fick den leverantören tillgång till data, helt krypterad. Skulle kunna träna sina modeller men inte kunna grotta ner sig i detaljer om mitt privatliv. Och då kan jag, helst då skulle jag vilja betala för en viss tjänst så att jag förstod vad det var jag fick. Till exempel 10 kronor i månaden för att det här AI ska hjälpa mig äta bra och billig mat. Så jag skulle önska att påverkan blev mer tydlig. Det här är ett AI som vill det här för mig och det finns inga andra hemliga mål som inte jag ser. Och det här länkar till det här konceptet Black Box Society, som det finns en bok som heter Frank Pasquale har beskrivit det här scenariot att en stor del av vårt liv styrs av algoritmer som vi inte riktigt förstår. Så det kan ju vara så att de här företagen är otvetydigt på min sida, men jag vet ju inte det, för jag ser ju inte deras algoritmer. Jag vet ju inte hur de fungerar. Så att han menar att vi lämnar över väldigt mycket makt åt någonting som vi inte riktigt förstår. Och den här AI-assistenten är ju liksom nästa nivå. Den boken kom 2015, men den här är liksom nästa nivå när det gäller teknikens kraft.